Hej allesammans och välkomna till den första adventskalendern ifrån Lyko i år. Och det här är en av de finaste kalendrarna jag någonsin har sett. Det här är by Lyko, alltså Lykos egna märke. Deras 25 days of beauty. Och jag är väldigt taggad, de släppte den förra året som var vansinnigt bra. Och Lykos adventskalendrar släpper ju alltid. Alltså de släpps i mitten av, eller början av oktober någon gång. Och säljs sedan slut instantly. Jag ska kolla här exakt, den här kostar 899 kronor. Och den är värd över 2800 kronor. Och den var så himla bra förra året. Så jag är så taggad. Jag har ett sånt här exemplar som jag vill tävla ut till er i den här videon. All information om det står nere i min beskrivning hur ni vinner det. Och sedan kan jag också säga det att när den här har lanserats, den här kalendern, så kommer jag också tävla ut en sån här på min Instagram tillsammans med Lyko. Och jag är så taggad, min är lite sliten som ni ser. Och det är för att det här är fotoexemplaret. Det här är alltså det exemplaret som vi har fotat, eller Lyko har fotat. Och jag är så taggad och hedrad att få öppna den här adventskalendern. Och I'm very excited about it. Och som sagt, det var så jävla bra förra året. Låt oss öppna lucka 1-25 i by Lykos egna adventskalender. Och när jag säger att Lyko brukar ha bra adventskalendrar, då menar jag att de brukar ha bra adventskalendrar. Jag tror att jag sätter den så här. Ni ser det kanske inte perfectly, but you will see it soon. Nu hoppar vi in i lucka nummer 1. Och i lucka nummer 1 så är det deras nya primer! Det här är by Lykos Grip That Base Primer. Och det här är alltså en greppande primer till ansiktet. Jag har pratat om den här i flera av mina videor nu här bara i slutet av sommaren. Den här är svinbra. Den är lite olik, ni vet, de här andra greppande primers som ni vet att vi älskar på marknaden. Typ Milk Makeup, Hydra Grip, Elf Gripping Primer och så. Men den är superhärlig och superhärlig och verkligen greppande. 30 ml. Very excited about it, kan jag ju säga. Sedan har vi, alltså, full storlek. Den här förra året var full av fullstorlekar. Sjukt bra pris också på 899. Locka nummer 2, färgvalet alltså. Vi har fått deras Vild Dahlia Hand Cream by Lyko. Och det här är alltså deras, varför iväg med dig? Det här är alltså deras Vild Dahlia. De har ju både kroppsvård, you name it. Ja, den är plomberad. Jag plomberar inte av saker. Ni vet att jag öppnar 120-ish adventskalendrar. Jag kan inte plombera av allting i hela världen. Jag skänker dem, ger bort dem, tävlar ut det. Ni förstår, massor av innehållet. Och det här är då deras handkräm i Vild Dahlia. Och Gripping Primer har ju sen tidigare, så den öppnar jag inte heller liksom. Superkul, det här är också en 50 ml handkräm. Very excited. Lucka nummer 3. Jag vill bara säga att dörr i dörr, så ligger min fästman Fredrik och sover. Jag bara, gå du och lägg dig. I don't even care, boo. Jag ska öppna adventskalendrar. Han vet vad som gäller när det är kalender för sång. Lucka nummer 3. Åh, deras Boss Gloss. Jag har alla de här färgerna som jag har fått av Lyko för övrigt. Det här är Pinkosaurus, som är den typ lite maviga så. Älskar de här glossen, de är svinbra. Det enda som jag har negativt att säga om dem är att jag tycker att det är synd att applikatorn här är lite liten. För man får liksom gå i, applicera för att få ordentligt med gloss på läpparna. Och är man bara okej med det, så det är inga konstigheter. Pinkosaurusen är en jättefin färg också. Så kul med lite makeup. Jag trodde faktiskt inte vi skulle få så jättemycket makeup i den här. Tror inte vi fick det förra året. But we already have 2 out of 3. Moisturizing night cream. Det här är alltså deras. Okej, jag ska inte hålla på och leka teaterapa. Jag är ledsen, det är bara sån jag är med mina kartonger. Men det är ju så svårt, för det är så roligt. Men det här är alltså deras moisturizing night cream. Har inte testat. Kanske har testat förresten. Jag har testat en del från Lyko och jag är lite osäker på om det verkligen är den här nattkrämen som jag har testat. Det är i alla fall med hyaluronic acid i sig. Den har också lite cocoa butter, soothing shea oil, mildly perfumed och dermatology tested, suitable for all skin types. Vitamin E, pantenol. Excited about it. 50 ml fullstorlek nattkräm. Och här är något tungt. Åh. Och det är någonting som är inslaget. Vad är det där? Det är två naglar, tror jag. Åh!
Här vill jag säga, jag tror att det var samma sak för, kolla den färgen. Jag går ju på salong och fixar mina naglar, men kolla färgen. Det här är i alla fall deras naglack, och förra året så fick man lite olika naglack, så det är inte nödvändigtvis säkert att du får precis de här färgerna. Jag tror att det bara var två olika uppsättningar av förra året, men bara så att ni, ifall att ni liksom tycker att det är en asdeal grej, så kanske är lite osäkert på det i år. Förra året var det som sagt lite olika, om inte jag missminner mig. Jag kommer ihåg att det var någon som klagade över det, men bara så att ni är medvetna. Så kul. Da, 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 da. Bow. Den här är tung. Den är jättetung. En full storlek av deras Repairing Shampoo. Det här är alltså deras dry. Alltså den är för torrt hår och färgat hår. Och jag har använt den här. Jag tycker om den. Den luktar också enormt gott. Den luktar typ... jag vet inte vad jag ska säga. Den är väldigt fräsch i doften, men lite blommig. Jag vet inte om de beskriver doften här på något sätt. Alla Lykos produkter är förut veganska. Gjorda i Sverige. Eller jag tror att alla produkter är gjorda i Sverige. Typ allt är i alla fall det. Jag måste bara kolla, är det naglacken också det? Made in France, bara för det. Väldigt mycket av produkten, framförallt hudvården och allt sånt där, är gjorda i Sverige, vilket jag tycker känns trevligt. Väldigt kul, jag hoppas att vi får balsamet också. För det här är en bra kombination. Lucka nummer 7. Det är så mycket smink i den här. Det här är deras Cover Story Concealer Kit. Och ni vet att jag gillar inte att få concealer i mina adventskalendrar. Jag vet inte vad jag skulle säga. Jo, jag gillar inte det. För att det passar inte alla. Med det sagt, jag har haft den här själv förut. Den här är nice. Det här är ett färgkorrigerande kit. Och det är alltså en gul, en grön, en mer laxfärgad och en mer typ beige. Och den här kan väldigt, väldigt många använda. Och den är faktiskt superbra. Det var ju samma sak i Makeup Store som svenska kalender, som var den första kalendern vi öppnade i år. Så är den lite liknande ju, deras cover mix. Fast den här har också en riktig grön, om man säger. It's nice. It is nice. Oh, it's very big. I think balsam. Yes. I think right. Man kan tro att det här är mitt heltidsjobb, hörni. Man kan också tro att jag har öppnat 400 adventskalendrar i mitt liv. Och det är fett många, alltså. Jag har öppnat ännu fler för övrigt än 400. För att jag har också öppnat många för egen njutning. Men hur som helst, och inte på YouTube. Men jag har öppnat 400 på YouTube nästan. Och Lord have mercy. Det här är, jag har bra gissningslek för den här tiden. Det här är i alla fall Repairing Conditioner. Nej, det är inte samma. Jag fick, Repairing, ja gud. Jag trodde att den hette någonting annat än första, men det är alltså för färgat och torrt hår. Och det är jättekul att vi får fullstorlekar. Shit, alltså den här kalendern kommer att sälja som smör. Och jag vill också påminna det, alla adventskalendrar som har en reklamlänk, alltså en länk där jag får en liten liten provision när du handlar, alla kalendrar kommer alltid vara uppdaterade nere i min, i mitt, inte kommentarsfält utan beskrivning. Så vill ni någonsin handla en adventskalender, kika gärna i länkarna först. Det betyder jättemycket för mig. Ni kan också förbereda det inför lanseringar. Klicka på länken så att det liksom finns i era kakor när det är dags att köpa. Till exempel sån här kalender som säljs slut väldigt, väldigt fort. Lucka nummer 10. Är det 10 nu? Nu försökte ni lura mig. Lucka nummer 9. Jag måste. Puff. Det här är en Air Concealer Brush. Och jag har ju då en del penslar från Lyko. Absolut inte alla, men den här är jag ganska säker på att jag äger. Ja, det har jag. Den här har jag. Den här är superhärlig för en väldigt lätt teckning. Eller också väldigt härlig för en lätt teckning. Men också, vad är du bra för mer, min vän? Highlighter och så. Lord have mercy. Alltså jag älskar att jag inte kunde hålla mig ens en natt till att spela in dem här, utan jag är tvungen att spela in dem nu. Jag är för nyfiken. Någonting tungt. Bodykräm. Det här är Vild Dahlia Body Butter. Får jag lukta på dig då? Eller du också plomberad? Du luktar verkligen som Dahlia, hörni. Jag har en Dahlia ute i min trädgård. Det luktar jättegott. Den ser verkligen whipped också ut, jag vet inte om ni ser det. Det är heller dåligt ljus här inne idag. Jag jobbar på det. Adventskalendern kommer, eller adventskalendersäsongen börjar samma tid varje år. Och likförbannat är jag lika chockad när det är här. Det var liksom midsommar nyss.
Och jag hinner aldrig förbereda mig. Studion kommer bli bättre as we go. Jag vet att det är lite ekoigt och lite ljuset är lite perfekt och så. Puff, men it will be better for sure. 11 säger jag och så kommer det inte bli det. Det är också kanske naglack då, eller? Two more nail polishes. Det här är Rock Solid Nourishing Nail Hardener och Gel Electric Plumping Top Coat. Det är alltså ett baslack och ett topplack. Men hur är ett läpp eller använd inte det här som läppglans. Hur är ett topcoat plumping? Det vill jag jättegärna veta. Jag är genuint nyfiken. Kul med mer naglackprodukter, det förväntar jag mig den här. Oj, bruna kjol. Nu ska vi vara bruna utan att få cancer. Det här är deras self-tanning drops. De har också mousse. Den är kanon. Det finns en video här på min YouTube-kanal där de släppte det. Kanske 2. Det vete fan hörni, hur länge sedan det var. Det är ju tidsblind som en gammal tant. Jag vet inte om det är torsdag, jag vet inte om det är söndag, jag vet inte om klockan är 9 på morgonen eller 3 på natten. Du kan aldrig fråga mig. Brun utan sol, self-tanning drops, de är kanon, verkligen. Jätten, den är också tung. Jag gillar att det är så mycket tungt i den här. Det här är Rule Breaker. Det är alltså Misty Dry Shampoo. Och det är alltså en vattenbaserat torrschampo kan man väl ändå säga. Det står så här: I know it's crazy, I'm a misty dry shampoo. I make your hair refreshed, moisturized and soft. Without the powdery feel and dusty look you might get from a regular dry shampoos. Och jag har inte testat den här. Och den här är ny alltså. Aldrig sett den här innan. Jag måste testa. Det hade varit perfekt idag. Jag har sagt upp mitt hår i en slikband för att jag hade very oily hair. Nu ska vi se. Och det fanns inte läge att gå och tvätta det. Jag behövde öppna den här. Gud, det är liksom 2 lager kvar. Vi är så, alltså det är så mycket kvar här. Vi är bara på 14. Här har vi ett litet hårband. That's fine. Det här är en ganska billig kalender förhållandevis. Alltså 899 kronor är jättemycket pengar, men förhållandevis på kalendersäsongen så är 899 ganska billigt för en kalender. Och lite utfyllande får man väl leva med. Så ett litet hårband. Hämton. Heatspray. Det här är Beat the Heat Multispray. Och det här är alltså ett värmeskydd som också mjukgör och är superhärlig på håret. Den här har jag använt tidigare. Och den är supertrevlig, den skyddar också håret otroligt bra. Och det är också typ som en multiprodukt, så den ger nourishment, hydration. It's really nice. Väldigt bra värmeskydd. I might actually keep that one. Jag bara håller ju så himla lite från kalenderna. Men en del saker, som det där är mist shampoo, I will keep for sure. I lucka nummer 16, var vi ens på 16? Ni blir så arga på mig. I 16 så har vi Extreme Lash Volume. Fullstorlek mascara, 9,5 milliliter, det är mycket för en mascara, eller? Och jag har ju då inte testat exakt den här, jag vet inte om den är ny eller om jag har missat den. But I'm excited about it. Kom ihåg också alltid lämna kommentarer på vad ni vill se, för att jag kommer ju börja göra, ni vet de här videorna, testa smink och sånt från adventskalendrar. Det kommer jag börja göra, ja, så fort jag har tid liksom. I 17 så har vi ett moisturizing serum, och det här vet jag är jättepopulärt ifrån Lykos egna serie, att moisturizing serumet är nice. Jag har testat det, men de har också gjort om förpackningen nu, så jag vet inte om det betyder att de också har gjort om formuleringen. Men det här är alltså ett lystergivande och återfuktande hyaluronic acid serum som tydligen ska vara nice. Jag gillar den här typen av förpackning, ni vet, med en liten pumpeluring. I really like it. 18. Det här är deras, det här måste vara något nytt, eller? De har inte jag sett heller från Lyko. De hoppar ut saker och säger ingenting. Varför säger ni ingenting? Det här är i alla fall Vild Dahlia Shower Mousse. Fluffy foam with macadamia oil. Och wow, jag älskar mousse. Gud vad den här luktar gott, jag måste nog behålla, gud jag kan inte börja behålla en 7-8 saker från varje adventskalender på adventskalender 3 typ. Lägg av
Men den luktar jättegott. Jag ska utvärdera duschandet. 19. Och här är vi i 19. We have Utopia by Lyko. Matte Magic Lipstick. Tror inte jag har testat de här heller. Oh, kolla färgen. Oh, wow. Åh, luktar så här härligt sött och vaniljigt, ni vet. Men gud, vilken färg. Nu, idag har jag ju ett väldigt poppigt läppstift. Jag kan länka det här nere för förresten om det är någon som undrar vilket det är. Men Utopia, alltså svinfin färg. Tror inte jag har testat heller. Lyko is killing it. Så att säga. 20 är vi bara på. Vi har alltså 6 luckor kvar. Och vi har så här mycket grejer. Jag säger bara det. Att det är en ögonskuggspalett får vi nu. Holy moly, jag hoppas det är toppvarianten. Det här är i alla fall en sjukt bra kalender. Den här kommer sälja slut som förra året på en minut. Och jag tror att förra året så var Lyko inte beredda på. Det är toppen. Oj, nu åkte penseln ut. Det är en liten pensel med. Det här är den bästa utav ögonskuggspaletterna. Hoppas att det är samma färg i alla. Den här är jättefin. Det är 3 stycken jättefina taupe, alltså kallade gråa bruna färger. Och ett jättefint skimmer. Det här är den perfekta partypalett, kan jag säga. Den är superfin. En ögonskuggspalett. Nej, men att förra året tyckte jag var de beredda på hur populär den här skulle bli. Och den sålde slut så här. Alltså jag minns inte ens. Det bara pop, pop, pop. Slut. Så det var sjukt alltså. 21 är någonting tungt. Okej, vi har fått deras 3-in-1 facial cleanser. Varför känns det som att de har gjort om alla sina förpackningar eller? Jag hänger inte med alls. Det här är i alla fall deras milda 3-in-1 cleanser som tar bort makeup, dirt och impurities. Och lämnar ändå huden moisturized. Jag har en video på min YouTube-kanal som heter typ så här: testar Lykos hudvård. Jag skulle jättegärna göra en ny sån. Jag vet också att jag kommer få frågor om min mugg. Jag har tyvärr ingen aning om vad den är köpt. För att jag har fått den i present. Men det är en Baby Yoda. Så kallad Grogu. Okej. Lord have mercy, ni bryr er inte. Och ni bara öppnar den jävla kalendern då. För helvete. 22. En liten svamp. Jag tvättade min sån här idag. Det här är de nyaste tror jag. Makeup sponsorna från Lyko. Den här är kanon. Väldigt, väldigt billig. Supertrevlig. I like it. 23. Pensel i 23. Jag bara, hur är vi på 23? Det är 2 kvar, men det är 25 luckor den här. Älskar också när det är 25. Det är som en liten extra treat for us. Det här är deras stora powder brush. Som då är den stora fluffiga penseln. Också supertrevlig. Alltså jag tycker Lykos penslar generellt är bra. Absolut supertrevliga. Ingenting superspeciellt, men de har också hållit formen bra. De är fina, alltså de är lätta att tvätta. Jag gillar dem. Det är som sagt inte mina absoluta favoriter. Men de är också väldigt, väldigt billiga. Så det är nice. I like that. 24. Julafton nu då. Julafton. Åh! En av mina absoluta favorit Lyko-produkter. On the Glow Setting Spray. Och det här är alltså en fullstorlek setting spray. Med dewy finish. Och den är magnifik. Absolut magnifik. Älskar på alla sätt och vis. Så riktigt nice. Den ger mycket lyster om ni är sugna. Så kul att det här är en julaftonslucka. Det är så mycket smink i den här kalendern. Vi ska se här vad det här är den sista då. Det är någonting för att hålla. Oj, här kom locket. Kom här. Eller sidan. Förhållandevis tung. En hårborste. Alltså, det är ju en bonuslucka. Så jag tror jag ska öppna den. Ja, det är ju en bonuslucka. Åh, det är en sån här paddle brush ni vet som har. Jag ska testa. Nej, men det är en sån här paddle brush ni vet som har. Vad fan heter det då? Gris. Nej, inte gris. Svinborst. Heter det. Paddle brush. Ionisk behandlad träborste i hög kvalitet som minskar statens elektricitet och hjälper borste håret att bevara sin naturliga glans. I'm happy about it. Och damn, här har ni då alltså by Lyko, alltså Lykos egna märkes adventskalender 2023. Och wow, jag tror att de gjorde ett ännu bättre jobb än förra året. Vi har en rolig blandning mellan kropp, hår, smink, tillbehör. Och det är en fin blandning, mycket nytt.
inte mycket samma, vi har också nagellack, vi har inte mycket samma från förra året. Det här är en 10 poängare från mig. Jag har ingenting att klaga på här. Vi har fullstorlekarna, vi har ett bra pris, vi har en bra variation, vi har en jättefin adventskalender. Och jag gillar den verkligen. Den här har de gjort fantastiskt bra. Det måste jag verkligen säga. Bra jobbat Lyko! Yay! I'm so happy for you. Och tack så jättemycket till Lyko att jag fick det här fotoexemplaret att öppna tidigare. Jag tävlar ut den i den här videon som jag står för själv. All information om det står i min beskrivning. Sen kommer jag också efter den här lanserats att tävla ut en sån här i samarbete med Lyko på min Instagram. Så missa inte mig på Instagram för tusan. Och tack så mycket för att ni hängde idag. Så hoppas jag att ni får en fantastisk dag. Så syns vi igen om 30 sekunder när du tittar på någon av mina andra Lyko-videor.